Här i Malmö så har jag hittat Max. Hej och välkommen till Idol. Tack så mycket, tack så mycket. Om du blickar runt här så kan du konstatera att du är ju faktiskt en av de äldsta här. Jo, jag känner mig lite som en pappa. Ja. Men det är trevligt, det är trevligt. Och vad ska vi säga det också, att det är faktiskt en miljö du är ganska van vid att hänga bland ungdomar. För när du inte söker till Idol så jobbar du någonstans. Som butikschef för en klädbutik. Max Magnusson, 29 år, från Malmö. Jag är en hårt arbetande butikschef. Sen om en kund kommer fråga om de jeansen, vad skulle du säga mer än bara sälja in de jeansen till dem? Vad har man kallat till jeansen? Det som utmärker mig är väl att jag alltid är positiv. Jag vet inte, utseendet har väl aldrig varit emot mig nu på sistone. Från början, när jag började med musiken, så var det faktiskt enbart för att få tjejer. Och så gör jag helgen. Jag ska jobba hela helgen. När jag var yngre så var jag lite så här smal och sminkade inte alls speciellt häftigt. Så att, det gick sig så där, men det tog väl sig med tiden i alla fall. Du har ju en riktig jävla kara-kara-aura. Tack. Ja, men det var en komplimang. Det här är min sista satsning på musiken. Det är dags. Jag är redo för detta. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Vad heter du? Max heter jag. Och hur gammal är du? Jag är 29, så jag är en av de som är äldst på stället. Nej, det finns några som är äldre. Ja. Men... Gör det till exempel. Ja. Ja, jo, jo. Vad är det för typ av musik du vill sjunga? Det är faktiskt det är väldigt blandat. Så det är, Ska jag inte säga det med handen? Okej, det är absolut inte blandat då. Men vi kör igång och så får vi bedöma. Ja. I don't need to be anything other than a present godson. I don't have to be anyone other than a special listen. So part of where I'm going is knowing where I'm coming from. I don't wanna be anything other than what I've been trying to be lately. All I have to do is sing with me and I'll be so mine. Ja du, så här lät det på radio för ungefär 15 år sedan. Ja. Och du är en usel gitarrist. Ja. Sjunger okej sådär. Men jag kan tala om för att tjejerna och bögarna är förbannat svältfödda på något snyggt att titta på den här tävlingen i år. Så jag tänker säga ja till det i alla fall. Tack, ja. Wow, det gick snabbt, ja. Alexander. Jag bestämde mig när han kom in. Men... Känna, är det sjukt? Jag säga nej. Okej. Jaha. Varför det? Därför att jag tycker att det här känns inte rätt på något sätt. För det känns som att det är lite liksom att du är... Precis som han säger, det var förr. Jag såg ingen nytt i det. Jag tycker det är så... Men är inte det ett utvecklings... Alltså, att man kan, om han får reda på det så kan han jobba på det. Jag tror det. Ja, han är fortfarande inte 50 år. Men nu är det inte sådär. Du har ett ja och du har ett nej. Ja. Så vad tror du händer med Laila? Jag hoppas. Ja. Jag tror han är utveckling, Laila. Det är kul att det kommer in en man istället för att det kanske bara är en massa 16-åringar. Ja. Men då gäller det också att du visar att du har ett utvecklingspotential, att du inte är färdig. Nej, jag lovar att jag ska kämpa allt jag kan. Så då är frågan om jag tror att du har det eller inte? Jag hoppas, snälla. Ska vi gå till omröstning då? Anders säger? Jag säger nej. Jag säger ja. Laila säger. Ja, det är klart att du ska få en chans. Sådär ja, tack så jättemycket. Och jag lovar, jag ska kämpa. Jag ska kämpa. Säg till Stockholm. Det gör vi, tack så mycket. Nu tycker jag att Malmö börjar leverera. Nu är jag nöjd. Nu börjar hända grejer. Nu är du. De här är trevligt att titta på. Vad fan? Wow, det var ju det jag sa. Att jag skulle vinna den här. Där har ni jobbet. Där har ni.